Det här är de löpningar som vi gör när vi löper den här riktigt långa som Kennedy gjorde 89, 92 minuten uppe på det här. Och det är samma som när Solly har gjort dem och Johan gör dem ju jämnt liksom. Anrika Hammarby IF är unikt i svensk fotboll. Kärleken från fansen tycks outtömlig trots att laget i 5 långa år legat utanför allsvenskan och gång på gång misslyckats med att ta sig upp. Sorger har staplats på sorger, men hoppet har alltid funnits kvar. Inför årets säsong gjordes ett dramatiskt skifte. Halva truppen byttes ut och man värvade tränaren Nanne Bergstrand. Lugn, metodisk och annorlunda. Det är en ny tid för Hammarby och denna säsong är drömmen om allsvenskan tillbaka med full kraft. Tjena! Läget? Det är bra. Söndag smäller det, ja. Ja. Kommer ni då? Ja, fint. Ja, det är bra. Det är bra det. Grannen. Det är ju bara bergen här i trappuppgången. Så det, de brukar säga det när vinner vi får jag ta hissen, annars får jag gå upp. Så de är lite hårda där. Men. Jag ville hit. Det var den enda klubben jag ville till i Sverige. Och ville känna på denna atmosfären som är här. Och Hammarby har haft några tunga år bakom sig och ville vara med och hjälpa dem upp i allsvenskan här. Och ser det som en riktig utmaning här. Så det var detta jag ville. Jag glömde en grej. Jag var tvungen att ha en sås till maten idag. Vi kör bearnaisesås. Hej William. Hej. Var det morfar som var hemma? Var ska du hänga med sen någonstans? Skulle du hänga med till veterinären? Ja. Det blev väl roligt. Ja. Vi fick inte riktigt ihop livspusslet här uppe och min sambo trivdes inte riktigt här och då beslutade vi oss för att köpa ett hus där nere där både jag och mina föräldrar och hon har sina föräldrar och att barnen då kan gå i förskola och sen vanlig skola där nere sen också. Så. Nej, det är enplansvilla i Tollarp då, där jag kommer ifrån. Nej, det är ett sånt hus som både jag och min sambo ville ha. Så, sen när det dök upp så, och hon ville hem så slog vi till. Det blir lite tungt att sitta och äta själv annars. Sen visst, det är tungt att inte träffa dem så ofta. Men det är några år han hade man får bita ihop och... Vi tyckte att det var den bästa lösningen till slut. Så. Alltid haft bilen till träningen innan och så. Så lite annorlunda. Men det går ganska smidigt om jag tycker. Jag har varit väldigt, från början, väldigt målmedveten. Och vetat vad jag vill, om man säger, med fotbollen. Som många småkillar som drömmer kanske om Milan, Barcelona, att de vill ut där och spela. Men min dröm från början har varit att spela i Allsvenskan. Och då har jag sagt att dit vill jag nå. Och det har jag gjort. Men som det var i fjol så åkte vi ur. Och därför vill jag tillbaka och känna att jag verkligen håller på den nivån.
med den målsättningen och jag har haft med fotbollen så har det, jag har precis varit något driv i mig att jag ska uppnå det och det har växt starkare och starkare och ja, sen har det kommit en vinnarskalle i mig också att jag hatar verkligen att förlora och jag ska uppnå de målen innan jag lägger av och ja, sen har jag bara drivs vidare på det om man säger så. Vi ska ha lite musik till arbetet. Det är viktigt. Hur mycket ska vi ta? Vi tränger inte heller. Jag håller med. Jag har ju varit DJ i många år och då har det blivit en... Då har killarna tycker det är roligt och kallar mig det. Så det är lugnt. Den där ser ju... Det blir ju mer punch med den än med den. Så jag får hoppas killarna gillar det där. Ta fram, ja, hoppa vär och håller sig också. Det gör det nog. Men då kan vi skruva av den och så får vi ta fram det tyngsta. Efter publikrekordmatchen mot Ljungskile har Hammarby tagit 2 bortasegrar och ligger 2 i tabellen. Den här dagen är det dags för ett hårt pass med lagets nya fystränare Claes Hellgren. Okej killar, vi samlas här. Sämst start på träningen får det danska nyförvärvet Thomas Guldborg Christensen som saknar viktig utrustning. Åh, oh, helt skit. I Danmark! Ausfallen. Jag kom in därifrån. Jag sa precis det. Ja, men jag kom in ner här, men jag såg ju bara att du är sin blad before. Men saknade bara lite, så lite konstigt ut bara. Jag tror jag vet det som inblandat på det. Nu är det på här viset att det vi gjorde igår var en del påfrestning på baksidan, insidan, låren. Så vi kommer inte göra några löpningar där vi går upp på max på något sätt. Däremot så kommer vi att löpa igenom. Ja, vi ska köra, vi har skaffat musik därför att jag tycker att det är lite tråkigt ibland här. Och det är Solly som har stått för det, jag tycker det är jäkligt bra. Vi kommer att göra så. Claes är ju intressant för han står för lite annorlunda idéer som passar in med mina tankar kring den tyska fotbollen. Att det är olika sätt att driva upp tempot då ju, med den här fysträningen. Sen är han ju en fantastisk engagerad människa som är väldigt duktig på att påverka en grupp. Inte minst mentalt åt det positiva hållet. Och det är bara att titta på en fysträning så är det mycket glädje bland spelarna. Det här är de löpningar som vi gör när vi löper den här riktigt långa som Kennedy gjorde 89-92 minuten uppe på det här. Och det är samma som när Solly har gjort dem och Johan gör dem ju jämnt liksom. Och nu har Erik börjat göra dem så nu måste vi bli bättre på dem. Så nu är det lite, vi får se hur många vi gör Linus. Är du beredd att ge järnet? Det är schysst, då kör vi igång. Ni håller ihop gruppen, kör! Ja, löpning, Renny! Så jävla härligt, Lars. Fy fan, det är fint. Nu har vi gjort 7, det är snart hälften. Bra, TC! Hårdast idag får Marko Mihajlovic jobba. Han får sist av allt en extra genomkörare med Hellgren. Yes! Fan, det var det bästa hoppet hittills, Marko. Nu är vi 4. Ja. Och så kör vi. Ja. Yes. Och sista nu, uppen här. Uppen nu. Ja. Så ja, bra. Grymt, grymt. Så joggar vi ner lugnt och fint med stan. Lugnt och fint. Fantastiskt, Marko. Den är ju häftig ju. Nackas autograf på ett barkvitto tror jag. Han satt och tog några bärs.
då ska jag ha den i min bokhylla eller någonting. Södertälje är ett gravitationscentrum för Hammarbys lag. Härifrån kommer fyra av lagets spelare. Kennedy Bakircioglu, Nahir Besara, Stefan Battan och Andreas Haddad. Och alla fyra har dessutom spelat i Assyriska innan de kom till Hammarby. AFF. Kör du Nasse. SSK. Du hejar på alla som äter mat här. Alla blir köp på något sätt. Kan du köra lite typ så här, halva något sätt och typ lite lasagne. Hej Andreas, jag älskar dig. Ja. Så, det är för mycket potatis, ta bort lite. Ja, jag ska ta bort Andreas. Vi ska göra mål. Så är responsen jättebra. De är väldigt positiva, väldigt glada när man träffar folk i stan. Man är uppskattad. Vi har inte så mycket, alltså assyrier/syrianer. Vi har inget land om man säger så. Vi kom som flyktingar i början av 70-talet och vi har anpassat oss bra i Sverige och idag är hur vi kommer ut i landet och hur vi kommer ut i världen är väldigt mycket via fotbollen då. Kennedy har ju en stor betydelse. Där han spelat i utlandet och fått väldigt mycket och det har gjort att vårt folk fått ett bättre namn om man säger. Det är alltid roligt, vi bor ju i samma stad och vi träffas, umgås och för mig är det jätteroligt att följa med dem och kolla på deras matcher och följa upp och hoppas att de tar klivet upp till Allsvenskan, det skulle vara jätteskoj. Så att vi håller tummarna för Hammarby och för våra assyriska killar, Nahir och Henka också. Verkligen. Ni då? Vad gör vi? Vad du vill. Jag är fri idag. Kan gå och ta en fika. Låter bra. Kör vi. Hammo, tack. Hej då. Gazellen, bästa käket i stan. Tack. Bror, det är inte vinter, det är höst. Bara så du vet, jag vill inte ta risk och bli sjuk. Vinterjacka, herregud. Alltså, prata med honom. Hammarbys mest uppmärksammade värvning under sommaren heter Linus Hallenius. En målfarlig forward som återvänder hem efter 4 år i Italien och Schweiz. Bland Hammarby-fansen är han redan odödlig efter ett exceptionellt vackert mål mot Syrianska 2010. Hallenius, och vad bra med Linus Hallenius. Kan han skjuta den? Och det gör han! Vilket mål! Linus Hallenius har gjort det snyggaste målet i Superettan den här säsongen och det finns ingen som kommer att slå det, jag lovar. Marco van Basten slängde i väggen. Vi har ju tagit ett beslut att vi ska använda 2014 till att bygga upp honom. Och så att han framförallt ska kunna prestera här 2015. Men nu använder vi honom i delar i matcherna för att kunna utnyttja hans kvaliteter redan. Så det hoppas jag att vi kan fortsätta göra. Så får vi se om vi kan fylla på med matchtiden ytterligare efter detta. Smart, duktig forward som löper enormt konstant liksom och gör det väldigt jobbigt för försvararna. Så att för mig som spelar på en position som tia är otroligt skönt faktiskt att ha någon som verkligen ser till att göra det här. Att alltid är på G liksom och det finns alltid bollar att sätta på honom. Och det kommer ju stärka min position också mycket mer. Han kommer dra på sig väldigt mycket folk och det kommer öppna upp både för mig och många andra i laget. Så att jättekul att vi har Linus här. Han har redan visat tycker jag att han besitter väldigt kvalitet. Nu har han varit lite skadad när han kommit och har rehabtränat ganska mycket själv här. Men det är mycket att hämta hos honom. Han kommer visa hur bra fotbollsspelaren är här framöver och han kommer att vara stor tillgång till här framöver. 710. Idag ska Linus Hallenius äntligen få flytta in i sin nya lägenhet efter 3 långa månader på hotell. Hammarby tröja,
nyttig choklad. Om det nu finns något sånt. Sista glött måste man ju ta också. Känns ju alltid som att man glömmer något på hotellrummen, men nu är det väl klart. Så, nu kör vi. Hej. Nu är det dags. Nu är det dags. Yes. Det var så att du skulle betala allt extra själv, eller hur? Nej. Inte? Nej. För det tycker vi rätt mejl om idag. Jaha, vad intressant. För de har sagt till mig att jag inte ska göra det. Ja. Snackar vi maten då, eller? Ja, ja, men maten och alltså kiosken. Ja, nej. Nej. De sa ju till mig att de inte skulle göra det. Därför har jag ju käkat här ganska mycket också. Ja. Jag ska bara hämta min chef. Gör det. Åh, herregud. Men jag ska prata med Mats. Direkt. Tjena Mats, det är Linus. Tjena. Du, jag håller på att checka ut från hotellet nu, ja. De säger att de har fått mejl idag att jag ska betala maten och det. Vad är svaret på den frågan? Det visar sig att det är Linus själv som ska stå för all mat och alla inköp på hotellet. Okay. En hel del pengar under en så lång vistelse. Ja. Bra, då hörs vi. Hej. Då får de säga det och dra av det på lönen i så fall eller någonting. Ha det jättebra. Detsamma. Hej då. Åh, jävlar, vad grejer. Hallå? Hallå. Va? Är det Nacka? Autografen? Tack för 62. Mm. Fan, den är häftig ju. Nackas autograf på ett barkvitto, tror jag. Han satt och tog några bärs. Då ska jag ha den i min bokhylla eller någonting. Varför Hammarby? För att när jag väl hade bestämt mig för att vända hem till Sverige så var väl det egentligen enda alternativet som kändes rätt i magen och hjärtat. Att det för första gången sen Hammarby åkte ner, att vi har liksom chansen hela vägen ut till serien är slut och få vara med och spela om det liksom. Att chansen att gå upp finns kvar och att vi har egna händer, det känns ju väldigt roligt och spännande. Det tror jag alla tycker. Efter träning på förmiddagen och utcheckning från hotellet har Linus missat själva flytten. Nu återstår att få ordning på det nya hemmet. Han har missat alla flyttar. Alla. Jag är duktig på timing. Det är en konst i sig det. Han skulle hjälpa till senast när vi flyttade från Stockholm, va? Då satt han och Sovlado som spelade här då också. Då satt de sig varsin sån här solstol och bara peka. Gick bra det. Det behövs alltid någon som har det där övergripande ansvaret. Som går in och petar när det blir fel. Och jag tycker väl att jag är ganska bra i den rollen. Nej, men jag vet inte. Som kille behöver man väl inte så jävla mycket mer än en soffa, en säng, en tv. En dator. Sen är man väl inte så noga med det andra. Men när man lever i tvåsamhet så får man väl acceptera att det ska vara lite ljus och sånt då. Lite mys. Vi kopplar i den här och ser om vi får till kanalerna då. Mhm. Ja, för nu... Man vill ju liksom inte behöva stå och titta på det här skitlänge, vart kortet, hur man öppnar den här lilla. Nej, ja, det gör jag. Och i vanliga fall, jag läser inte instruktionsboken överhuvudtaget. Tjejerna gör ju det. Det är därför de är så jävla mycket bättre än oss. Fast hade jag tittat här på sidan hade jag ju sett att det skulle in här bara. Ja, alltså du är bra på mycket saker, men det där är ju inte ett av det. Tekniksaker. Varför måste man lämna 20 cm fritt för boxen? Va? Det låter ju helt sjukt. Den ska väl inte hoppa eller någonting?
Den kan inte stå där alltså. Ja, nu har jag inte gjort någonting fel. Kortet är isatt eller ska. Nu ska den ju vakna. Men har du satt i kontakten? Ja, du ser väl att den lyser. Alltså, vi måste ju in med någon sorts antennsladd ju såklart. Eller? Vart är det hålet då? Det här är ju bara bredband. Kortet är förprogrammerat med en PIN-kod. Det är kanske den vi måste jobba med också. Jag orkar bara inte. Det är såna här installationer. Man vill bara att det ska funka. Typ. Vad hände här? Ja. Ja, den är på gång. Ja, men nu funkar den i alla fall. Nu har ni det bevisat det klart. Och du gjorde det själv? Ja. Bra. Ja. Det. Läs manualen.